en pålitlig Facebook-följare som är med och likar och ytterst intresserad av vår sändning, Andreas Bostedt. Ja, hej. Först vill jag hälsa till Ted. Jag vet att du heter Ted, så att det blir Ted. Ja. Sen har jag dagens tittarfråga till Stefan, och det är: jag undrar varför du inte ställer upp i KM. Jag skulle vilja ha dig som min dubbelpartner. Vad säger du om det? Kanonfråga. Så där inleder vi dag 31. Nya grepp. Den här onsdagen. Nya grepp med en tittarfråga från Björns granne Andreas Bostedt. Ja, samma som Djurgården. Ja, just det. De gillar vi inte, Djurgården alltså. Andreas gillar vi, förutom att han kallar mig Ted hela tiden. Det är jävligt det heller. Stefan, frågan. Ja. Varför vågar du inte ställa upp i KM? Eller vill, eller gör det inte? Jag la ner min aktiva tävlingskarriär 1991. Oj. Det vill säga för... När du var 30? När du... Strax efter 30 då? Ja, just det. Nej, strax efter 20. Jag hade fått nog av det, helt enkelt. Det är klart att det är ett väldigt smickrande erbjudande, Andreas. Och det är klart att jag ska tänka över det. Det kan jag lova. Jag känner mig hedrad att du vill spela med mig. Ja. Det tycker jag är kul. Tack för frågan, Andreas, och tack för ett bra svar. Lite kul kuriosa att Stefan är den enda i Nasse Parks tränarstab som inte har ställt upp i KM. Ja. Eller hur? Precis. Så kan det vara. Men vi gillar honom ändå. Jag och Elisabeth har vunnit mixen. Nyfriserad. Du har inte förlorat med ny frisyr, Stefan. Kan det vara ett lyckotecken? Ett gott omen kanske. Mycket som känns bra idag. Ja. Jag vet inte vad det är. Ja, du säger att du mår bra liksom. Jag mår bra idag. Ja. Vi får se om det håller i sig. Kan det ha något med Sten Saks påse att göra? För att se om de har några samband till poäng. Det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Men det ligger i luften att jag kan bli farlig idag. Men... Ja. Vi får se. Roligt. Mange. Mm. Demontipparen har inte sagt något idag. Nej. Men kan du lyckas vinna ändå? Det var ju igår. Känns så. Ja. Bowlingboosten håller i sig kanske hela veckan lång. Och sen därefter börjar din hygienfärd uppåt liksom. Nolla. Du sitter i den här dåliga sitsen med dubbelhakan där. Ja, men den sitter alltid. Ja. Nolla igår. Du har sagt att en pinne idag skulle vara väldigt nöjd med, va? Jag höll mig till med 0 poäng. Ja. Ja, om Stefan vinner så är det okej också faktiskt. Med 0 poäng, ja. Då har du ändå gått ganska bra innan. Svårt att bli besviken då. Ja, jag tycker jag kommer nog vara ganska nöjd när det här spelet är klart. Ja, vad roligt. 41 ska vi säga. Stefan ligger på 23 och Mange har 29 sen gårdagens vinst. Dagens gäst är också veckans prao här, Olle Prins. Igår sa du det att du har sett varenda avsnitt, var det så? Förutom de tre första på förra säsongen, det är ju stort. Ja, just det. Men du är ju mycket för det här, du är lite så här datanörd, eller hur? Du gillar ju bra kvalitet, så här. 240 pixlar, det är inget för dig. Då brukar det då du inte gillar. Måste se ansiktsuttrycket. Ja, just det. Måste se in i porerna på dem. Jag tror annars då idag? Jag tror Stefan idag. För att han är på gång. Han är på gång och han är harmonisk. Det är väldigt mycket som han talar. Kan det här vara den nya demontippan, Måne? Det får vi se. Jag tycker vi spelar nu då. För det är 29-23 som sagt. Jag tar en nolla igen alltså. Det här bådar gott. Kolla vad han är där. Ni är med en näve. Ett halvt rätt till Olle ändå tycker jag. Halvt rätt till Olle. Ja. Tror du att du la in en halvgardering? Gjorde du inte det? Abbe, har du någon hälsning? Det räcker. Bra, 31 41. Ja, det är 10. Och så 24 där. 24 där. Bra, Mange. Bobbling boost. Point 2.0 heter det. Bobbling boost 2.0. Snyggt. Torsdag imorgon, vi ses, ciao.